skott också. Ja, det är under Sörrummet. Då får Sverige se upp. Ta pucken så flyger den klubban, en kanadensisk klubba. Sverige blir kvar i zon och titta här. I mål! Tom Hylander skjuter 1-0 Sverige. Efter 1:53 av den här perioden så gör Tom Hylander mål. Aj, och man bra att man fortsätter här och vinner precis de här viktiga en mot en situation. Jättefin passning över Hylander. Det där är prickskytt på hög nivå. Så det där är väl placerat där utifrån. Fint handledsskott. Men man skymmer egen målvakt där. Du ser, det där är perfekta höjden.